Där, då ska vi byta spridarna. De sitter där, där, där och där. Vi kan egentligen ta och skruva loss dem först då. Tar man bort fuel railen här. Tians nyckel. Sen gäller det att sprätta loss de här från fuel railen. Det gör man väl enklast med en skruvmejsel bara. Ta loss de här spärrarna. Och så ut med spridaren. Och hej, börjar pinka lite här, men det gör ingenting. Ja, då är det alltså gamla spridarna här. Så kan man visa varför vi måste bygla motståndet. Det är alltså 2,8 ohm på en sån här spridare. Och de kallas alltså lågohmiga spridare ibland. Och de här nya, eller nya begagnade, eller det här är 968, vi ska se här. Det syns där. 0280-155-968. Och det här är alltså de så kallade R-spridarna. Lite mindre till storlek, men jag ska prova att mäta upp en sån också. Då borde vi kanske trilla utanför här, eller kanske inte. Se här. De här är alltså 12 ohm. Nästan. 11,7. Och det betyder att jämfört med första där som bara var på någon låg siffra här. 2,9 ohm. Och 11,7. Det är alltså lågohmiga och högohmiga. Det är därför vi inte behöver motstånden längre och därför byglar vi sen sprida motstånden. Nu får jag tvärtom istället. I med dem här först. I med dem i railen först alltså. Och så kan man låsa dem samtidigt. Prova igen. Sen kan vi koppla på spridarna. Att man har lite resurser för att nu såg jag att det saknades typ en bricka där. Lyfter vi lite här och så försöker vi få hit den här gummit. Hylsan här. Sådär. Så den hamnar rätt. Och sen var det en liten distans där i också. Så. Nu ska det bli rätt. Då kan vi börja sätta in den där.
Fem stycken ska vi ha. Får jag öppna den här. Givetvis blir det alltså så här. En, två, tre, fyra, fem. Nu bara börja strippa dem här. I med den sådär. Tar vi den blåa. Den dit. Likadant på allihopa. När det är gjort sen så ska allihopa ihop med varandra. Tar vi en lite längre bit. Ta allihopa så här. Oj, den här till av. Så tar ni. Jag brukar röda de här också efter. Så det sitter lite bättre. Men det finns ju många som rekommenderar att man inte ska löda på bilel. Det skiter jag i. Jag tycker det är bättre att det får sitta lite bättre än inte alls. Så där tar man de här. Så här. Och sen ska allihopa ihop. Så här. Spinna ihop dem. Så. Vika den så där. Har man nu gjort rätt så ska de där upp mot varandra. Leda varenda en. Så att vi kan börja med den där mot den. Leder. De har fel på instrumentet också. Kontakt. Kontakt där. Kontakt där. Där. Så ni undrar vart man hittar de här sprida motstånden, och de sitter alltså där. 1, 2, 3, 4 bakom. Och här är den kopplingen som man tar isär och sätter byglingen på. Jag ska se om jag kan rigga kameran lite bättre, men så där ser det alltså. Då är det alltså, här är motstånden. De kan vi inte ha längre
eftersom spridarna nu är högåmiga istället för lågåmiga som original är. Då tar man loss den här. Det är två små knäppfästen som sitter i hålen där och där. Tar man isär den här. Så, och då ser den ut sådär inuti. Det är fem kontakter. 1, 2, 3, 4, 5. Och de ska bygglas ihop. Då gör vi så här. I med en där. Tar vi nästa. Och sätter i där. Och så den tredje. Och sätter i där. Sen tar vi den fjärde. Och sätter i där. Och så den sista femte. Givetvis ska den vara krångligast. Så där. Så, så. Ska de ner allihopa. Så där. Byglad. Då ser ni att alla de här gröna kommer från spridarna. Och den här tror jag går till jord. Jag är inte 100. Men nu är alltså spridarna jordade i så fall. Då, beroende på hur det är kopplat. Men det där ska vara en fullt duglig. Lite halvdålig kontakt i den. Men ja, det funkar nog. Sätter in där.